ifall du börjar må dåligt. Börjar du må dåligt? Härligt. Nu står vi här efter vägen. Ines fick någon sån här typ hostattack, så hon började så här. Och så satt hon och tittade på plattan, så såg att det var så här stink på den. Och så kom jag självklart på att vi inte har någon ombyteskläder med åt henne. Men som tur var så kom det inget kräks i alla fall. Så nu hoppas vi att hon inte kommer fortsätta må illa. Så nu fick hon regnjackan som skydd. Det vart ju ett stopp ändå. Vi fick svänga av från motorvägen in till Erikslund shoppingcenter. För mamma ska gå in på lager 157 och shoppa lite nya barnkläder till Ines som kräktes ner sig i bilen. Vi kommer ju komma för sent till parken, så kan jag säga. Ja, fast jag är lite glad att jag får gå in på lager 157. Shh, säg inget till Krille. Nu har vi hittat fram till anmälan. Vi är nog de sista som går på den här röda mattan.